Min del är att jag ska prata lite allmänt om kombinationen mellan språk och språkutveckling och sång och musik. Att i talet och språket så finns det väldigt många musikaliska delar. Och att när man sjunger så är det ett av många andra sätt att använda talet och språket på som kan vara väldigt utvecklande för barn. Och det vet man genom olika studier. En av de saker som är spännande med det här är att talet och språket innehåller väldigt massa detaljer. Både av väldigt små och kortvarig natur och väldigt större sjok så här som hela meningar och intonationsmönster över långa satser och stycken och så. Men och tal- och språkutvecklingen bygger på att alla de här delarna är på plats. Och att barn både kan lära sig att uppfatta de här sakerna och att producera dem själva. Jag hoppas att man tar med sig att det arbete som man gör med barn i alla åldrar är otroligt viktigt. Jättekul att ni har valt att befinna er här på min workshop. Mitt namn är Behrang Neri. Och hur man kunde jobba med hiphop som ett folkbildningsverktyg. Hur man kunde jobba med rap som språkutveckling. Hur man kunde jobba med hiphop som ett sätt att ge röst till dem som inte har röst i den allmänna debatten. Det intresserade mig otroligt mycket. Jag är själv en andra generationens svensk invandrare, kalla det vad du vill. Och vet hur viktigt det är att få en röst som inte jag alltid har haft.